Hej på er kära underbara ni. Ja. Idag kom den, månadens Glossybox. Glossybox för mars månad. Gud vad tiden går först, jag tyckte det just var januari. Ja, jag har haft halvdag på praktiken, det vill säga jag var där under förmiddagen och hemma under eftermiddagen. Det blir så dagar då det inte är så mycket att göra. Men ja, jag kommer att plugga och lite så under dagen också, så ja, det blir en del att göra. Sen börjar i slutet av mars börjar nästa kurs som är ett examensarbete. Sen tar jag min kandidatexamen i IT, media och design. Det är helt otroligt hur snabbt det går. Faktiskt. Men gud vad jag har haft det roligt på Södertörn under de här 3 åren. Det har jag verkligen. Men ja, nu är det glossy time. Det här är alltså den vanliga prenumerationen. Fast det sa jag i början så det behövde jag inte säga igen. Lite ganska fin ask ändå, inte den här vanliga klassiska. Ja. Ska vi se vad det är för häftigt. Tänk om jag skulle göra så där att jag istället för att titta ner bara plockar upp saker. Sminkborttagningsmedel. Ja, det kommer ju alltid till användning. På något sätt. Vad är det mer? Och jag känner faktiskt lite lukt nu. Som jag nämnde tidigare inlägg på Instagram. Jag tror att samtliga covid-infektioner har tagit mitt luktsinne till 80%. Men nu känner jag lite grann i alla fall. Gud, vad är det här? Någonting för ansiktet antar jag. Jag har ingen aning. Gud. Alltså jag har varit så inne i uppsatsen så jag har liksom svårt att fokusera på något annat just nu. Jag ska redovisa min praktik. Vi ska redovisa praktikplatsen den 25 och jag har inte ens börjat med PowerPointen än. Nu har vi ju så gott om tid men jag liksom jag är så fokuserad på den nivån att jag inte ens har inspiration till den PowerPointen. Det är liksom den nivån nu. Oh. Ögonskuggepalett. Det är ju alltid härligt att få, tycker jag, i alla fall. Är den fasttejpad eller är jag ohändig just idag? Nej, jag är inte ohändig. Fin. Om ni bara visste hur många ögonskuggepaletter jag har, men är fin ändå. Original Balm for Dry Skin. Glossy Bits. Where you apply it is your business. Antar aldrig hört talas om tidigare. Men ja, det ser ut som någonting man ska ha på läpparna. Gud, jag trodde det här var ett Disney-de. Det såg ut som det, men det var det inte. Jag antar att det är typ något läppbalsam eller någonting i den här stilen. Så vad är med för någonting härligt? Body cream. Ja, det här är body lotion. Men gud vad härligt. Jag har precis slut på. Jag har ju slut på mina nu. Så jag behöver nya. Ska vi se. Och så var det en rabattkupong på Rituals och en Spring Awake. Det där var ju bara det vanliga visitkortet. Inget mer. Ska se om jag kan känna lite lukt. Åh, ja men det gör jag faktiskt. Doftar så sjukt gott. Alltså, om jag typ, det har jag säkert nämnt typ 10 000 gånger i tidigare videor. Men jag älskar verkligen så här body lotion som luktar väldigt gott. Jag tycker om parfym till skillnad från många andra. Så den här kommer jag garanterat göra slut på snabbt. Alltså. Så om jag ska visa för er vad jag fick för någonting. Så läppbalsam. Ögonskuggepalett. Någon ansiktskräm tror jag. Borttagningsmakeup. Och den här. Ja men det var det för idag. Nu ska jag nog
vila lite tror jag. Jag har inte en lugn stund nu när jag både praktiserar och tar igen lite rester. Så ja, det är lite som att jobba heltid och plugga heltid samtidigt. Så ja, det är inte alltid jättekonstigt att jag har svårt att komma upp klockan 7 varje morgon numera. För jag blir så trött. Men ja, det är den här veckan och nästa. Sen blir det väl lugnare när man är färdig med allt det och bara har examensarbetet. Men ja, jag är väldigt glad ändå, känner jag. Det hoppas jag att ni också är. Men jag hoppas i vilket fall som helst att ni får en väldigt härlig torsdagkväll. Så hörs vi. Vi ses hörni, hej!